stavo a legno. Oh, un finball. Oh, un finball. Oh, vicky finball. Oi. Oi. Oi, oi, oi. Oh, du fick den. Var så duktig. Var så duktig. En tokig. Var är bollen? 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 Var har du bollen? Ha? Där är bollen! Där är bollen! Åh, vilken fin boll! Åh, vilken fin boll! Åh, vilken fin boll! Den är snart helt sönder, babys. Ja, den är nästan helt sönder. Ja, nästan helt sönder. Åh, boink! Ska jag kasta den åt dig? Boink! Åh, du rullade bollen! Var är bollen? Oj, kommer lite bajs.